We got two per. Lång sliv också. Vad länge jag har längtat. Vem är det som ligger där? Det är jag. Nicky är på. Okej. Är du redo för att DPSa ner dem nu då? Men typ. SMG Madda. Tacka. Nej, jag måste ju så här lågt liv kan inte ha. Tror jag inte. Tror den igen. Nej, skojar du eller? Jag vet inte vad. Jag kan inte göra två saker samtidigt heller, så jag kan inte spela och hålla på med internet. Nej, men vi dog, allihopa dog. Liksom. Hon lade i cover bara så smälter ni ner dem på en sekund. Vet ni varför hon blir ut sparkad eller liksom? Det är jättekonstigt. Ja, ah, det är nöjst. Det är många som skrattar åt oss, eller? Jag tror inte det är någon som tittar just nu. Vad händer? Hennes dator pingar ur, eller hon trillar ut ur spelet liksom. Hon trillar inte ut från internet, utan hon trillar ut från spelet hela tiden. Och det gör att jag försöker hjälpa henne samtidigt och se varför. Och då tittar inte jag på min dator och då dör ju jag. Så jag ska sluta med det nu, utan vi kör igenom den här och sen så ska jag se om det är rätt. Jag vet inte varför det är fel.
För logiskt tänkt så borde jag också pinga ut. Om det skulle vara inte så det är något människor. Jag glömde att det var några tid. Bakom dig Mikael, bakom dig. Jag tål honom. Okay. In i skjutvagn. Helvete han springer. Nej, det är ingen som skjuter på dem, eller? Jag kan inte det pressa. Nej, alltså, de anfaller ju oss också, du vet, det är det lite. Ja, jag blir ihjälslagen nu. Så. Hallå? Hallå? Fantastiskt. Hallå, här. Tack. Nu verkar ju alla vara med igen, i alla fall. Nu har inte Nicky trädd ut flera gånger. Så nu kan det ju gå bättre. Ja, jag sa kan. Det är inte säkert. Agent. They're holding Dr. Candle and her staff. We need those personnel back at the base so we can get the medical wing functional. Jag ska bara in och fylla på vatten och såna grejer. We've got a lot of hostiles inside, agent. They're holding Dr. Candle and her staff. We need those personnel back at the base so we can get the medical wing functional. Lite extra balls. Så folk i mitt ansikte.
prata när det händer. Mhm. Så. Är ni inne i den där? Got a rioter takeover at Madison Square. Hutchin, let's see what I can find. Can you see the CCTV feed? Looks like Candle and her staff. Det hörde jag mig själv någonting jag sa för typ 10 minuter sen. It looks like they've got people upstairs in a restaurant. There's a lot of these guys. If you use cover, you should be able to pick them off without making yourself the target. Additional hostiles detected. Additional hostiles detected. Warning. Additional hostiles detected. Candle and her staff are still upstairs, stashed in the kitchen at Kobe's. Word is that they've really trashed the place. It would have broken my depth heart to see it go to hell like this. Läs vad gör du? Jag sa att jag ska gå tillbaka till base operation och hämta och fylla på lite grejer och sen ska jag komma tillbaka hit. Och nu är jag för att jag... Ja, jag ville fylla på mina grejer. Men, ja. Förkejlar vi det? This ain't a game, you know. Man behöver ju ha bullets. The escort party is taking heavy fire from the roof. They can't move. So tall. Got the medic.
across. Candle and all staff accounted for. No casualties. We're off to a good start, agents. Ja, just det, den spånar ju där borta. Gul, eller ja, i alla fall så spånar min gul här borta. Min spånar är på mig. Jaha, ja, min spånar är i trappan här borta. Så. Det tråkiga är att jag säger att incursion har inte resettats än. Jag har 6 timmar typ. Jaha. Vi kanske vill köra en challenge här. Jag gör det. Grejen att man måste typ ha en healer, 2 snipers och en... Nej, säg, en healer, en sniper och 2 assaults. Ja. Är det small cover nere i hålet, eller? Är det nog? Nej, personal cover nu. Ja, precis. Jag körde. Jag körde en som 2 på plats i, och min kommer ju vara 1000 gånger bättre än din. Men jag tänkte om du vill ha den. Nej, jag kan köra den här. Eller har du okej, om jag ska köra healer så kan jag ta den. Det frågan är om ni behöver DPS-support, eller om ni klarar er med egen DPS så jag kan köra full out healer. I så fall måste du köra. Vi klarar oss på DPSen, det är bättre att du healar i så fall. Ja, okej. För är det så att vi inte gör det, alltså nu, det är alltid mina grejer, men det är svårare att få upp healen nu när man är ja, men det är det. Jag bara späckade om här. Jag vet fan knappt man hittar den. Jag har inte bara kört den. Ny mission area. Ja, dit vill jag inte gå. Ja, okej. Utefter vad jag har sett så ska vi innan vi sticker ner, vi ska inte sticka direkt i hålet, utan vi ska ta de första tjockans snubbarna där uppe, bara liksom där vi är i hörnet liksom. Yes. Sen efter den waven, då sticker vi ner i pitten, så är vi i pitten resten av, ja, ni har säkert tittat på sådana grejer också. Ja, men du får hoppa in igen. Jag vet inte varför du varför det hoppar ut för, Nicky. Det är ju inte, det kommer till dig inte. Men det hjälper inte. Ja, men till vad ska du byta? Jag har ju bytt ut. Se vad den sitter i då. Jag kommer ändå köra inte under 60 000 i HP, för det är fan jobbigt annars. Nej, man får inte bli one shot här. Nej. Sen är det ju så att skillmässigt börjar alla köra, förutom jag, så börjar alla köra support station med ammo cache. Medan jag kör immunizer. Men sen så måste ju minst en av er ha puls, kanske 2. Och en av er, eller 2, måste jag ha flashbang. Stickbomb flashbang. Jag har stickbomben. Nicky har väl... Så ska jag bara ha. Och så kör man ju rulla lite då, så får upp lite HP. Så kör man ju defensive talents. De här vanliga group talents liksom. Mm. Som hjälper varandra. Mm. Jag kommer ju typ ha perma, vad heter det, defibrillator.
Så länge den funkar så ska jag kunna permanent resa hela tiden. Så det är bättre att ni lägger tid på DPS och låter mig resa. Så länge jag lever låter ni mig resa helt enkelt. Yes. Om inte det är någon helt tokig situation att jag är på andra sidan kartan. Liksom. Och så länge du dubbelressar så ska du nog på oss. Men ja, jo, jag vet, de skjuter ju sten. Eller, de tar lång tid att ta ner och gör de gubbarna. Hennes apartment är verkligen wrecked. Mm-hmm. Fan. Jävla negativ. Och din puls. Den utav er som har högst skill power efter mig bör köra pulsen. Vad har du för skill? Nej, hon har mindre. Jag har 13. Jag kan ta det. Att man får ju mycket mer crit. Ju högre skill power man har. Men ta inte pulsen då, Nicky. Ta något annat. Då, vad är det man byter ut då? För jag har ju flashbang kan man ju köra här. Ja, kör du med flashbang. Det är viktigt att vi måste flasha shotgun när de kommer, annars dör vi. Ja. Så enkelt är det. Och det är ju lite dumt för Nicky kör alltid pulsen och jag kör aldrig pulsen. Och jag kör alltid flashbang och hon kör alltid, men det får ju vara så. Hur stor skillnad har hon då? Skiljer ju bara liksom 1000 så. Jag har nästan 1300 och hon har 10 000 bara, så det skiljer ju 3 000. Kolla i abilities hur mycket procent det faktiskt skiljer. Om det bara är om det bara är en crit chans och två crit damage, gör det ingenting. Jag använder flashen. Det spelar roll, kör med flashen, men kom ihåg att flasha shotguns folket. Jag kör så. Jag byter ut min emot. Vilken sån där puls är det där med hjärtat på? Eller? Ja. De andra är mest till för PvP. I skitbordet, den som är... När de pulsar oss i PvP, så använder man kantpuls. Så försvinner deras effekter. Och det är bara vi som har bonus. Ja. Är det så du med Mikael? Om inte jag dör. Om du ultar. Ja, men jag brinner ju. Då kan man inte använda hans skills. Vänta, vad gör du? Ja, vi väntar ju på hjälp. Jag trodde jag skulle sätta upp innan. Vad sa du om att göra Dalen så? Oh my God, jag trodde vi skulle köra Incursion. Jag tyckte det lät som att vi skulle göra det, men ja, jag förstår fel helt enkelt då, Linus. Så jag ska komma till dig. Jag kanske inte hänger med på... Vi skulle göra alla fel. Jag är på Incursion också. Ja, nej, det här tar vi ju sen då när vi bara är lite careful. Ja, men jag kommer ju, vi kommer ju hem. Så tycker jag att det är häftig den som delar på. Jag måste kolla vad det är för fel på Nickes dator, för nu kör de ut igen liksom. Det är något som är fel. Nej, det kommer inte gå att spela ut eller. Nej, det går inte. Men vänta lite. Men det är datorn.
Normally, this chopper is for pickups from the Dark Zone only, pulling out highly contaminated material. For the current op, we'll make an exception. Vi kommer ju dö troligtvis som första gångerna, så det blir nog att testa vilken vem som ska köra vilken skill och vilka skills. Ja. Excellent work. Nu är klockan 6 timmar. 2. Ja, men om 6 timmar så kan man göra en ny grej. Ja, så det vore gött om vi klarar det. Jag säger vad som kör mycket, jag har 6000 skill power. Då ska vi se. Det står så här. Firstly, it's highly recommended you have one marksman build. Det är ju Andreas. Two assault builds, det är ju ni två, det är Nicky. And one support, det är jag. Everyone needs to have a good healing skill equipped. Support station with immunizer mod. First aid with defibrillator. Det är något de rekommenderar. De kör ju jag. Ni ska ha en av dem helst då. Och sen ska
någon av dem har puls och kanske två stickbomb eller två puls med en stickbomb. Jag tror nästan hellre en stickbomb. Det är också rekommenderat att man fram till wave 4 kör turrets och inte stickbomb, men jag tänker så här, orka byta wave 4 till stickbomb och köra turrets 4 första levels, utan du kan prova att köra stickbomb från början. Och det handlar ju om när vi blir rushade av shotgun eller vad som helst, då är det liksom puff, då måste de bli Står det något om HP och DPS eller? Det gör det inte, men alltså det brukar ju, rekommendationen är att man inte ska bli one-shotad liksom, för då hinner jag inte hila. Jag kan alltid resa, men inte hila om jag blir one-shotad. Jag tror att en 70, åtminstone 70 000, och det kan se med det är för lite, men det får vi lösa testa oss fram. Men jag behöver ju cooldown mer än er, så jag kör ammo cache och ni kan köra immunizer på livesporten. Står jag länkar en länk i Discord, Linus. Kolla. Det är den bästa grejen jag hittat. Det är till och med kartor och så. Ge mig en sekund. Jag är beredd att ge dig två. Jag måste fått lite hot liksom. Jag sa att vi som inte kör stick och bomb måste vara beredda och använda vanliga flashbangs när vi blir rushade. Så den ska vara liksom den bifullkanaten man har i beredskap. Suckar de, Linus? Ja, så tänker jag nu. Jag har 14 nu. Ska jag göra något mer, Andreas? Nej, ta scannen då. Kör du med scan. Jag tror att vi är safe, det vill säga att en utav er kör scan och två kör stickbomb. Så att om Nicky kör scan så kan ju du och Linus köra stickbomb. Det är den safe varianten. Och så i första hand får vi använda scannen till att få
får DPS boost. Det vill säga, vi scannar inte när vi bara vet att det är en fiende kvar för att hitta honom. Utan vi scannar, det är många fiender, så vi får DPS boosten. Det är DPS boost snarare än en scan liksom. Mm. Man ser det typ ungefär som jag gjort, fast... Allt är mycket farligare. Det är samma, det är ingen skillnad. Det är inte så att det kommer fler fiender eller att de gör beter sig annorlunda eller någonting. Nej, de har väl bara typ hårdare... Mer HP. Eller mer precis. Och enda anledningen till att de tycker att man första waven ska inte gå ner i trenchen utan gå till höger sida, det är för att det är lättare att ta sig an första waven shotgunners. Mm. Så man inte är packad där nere. Sen nu får vi bara springa rökt ner. Man kommer både från höger och vänster. Jag skickade en trevlig guide i Discord med bilder och kartor och pilar. Yay. Remember, kill rushes is a priority. Ja, de är ju... Så då. Ja. Kör ni någonting nu eller är ni... Nej. Vi får vänta. Ja, yes. Jag står vid incursion. Hör ni gänget? 83 000 hopp eller? Är ni glada nu eller? Mm, det gör vi. Just den. Så tänker jag att... ni som kommer döda gubbar, det kommer jag ju inte göra. Ni bör ju köra... ni bör ju köra... Nu är det talents. Tre. Alltså ni kör... critical save. Combat medic. On the move. Där kommer ni göra kill a hostile while moving to reduce incoming damage 30%. Och sen eventuellt då triage. Mm. Triage eller battle bunny. Troligtvis. Vad sa du att jag ska... Säg vad jag ska ta. Jag tycker att ni tre ska köra combat medic. Det. Längst ner i hörnet. Ja, precis. Ja, den har jag. Jag tycker ni ska köra den som är direkt över. Critical save. Jajamän. Jag tycker att ni ska köra den som är längst upp. Medical, som heter critical save. Va? Längst upp? Nej, triage menar jag. Och sen tycker jag att ni ska köra den skölden som är högst upp under security. On the move. Vad det funkar dåligt. Jag kör ju samma, fast istället för on the move kör jag ju Battle Buddy istället. Och vilka skills vill du att jag ska lära? Om Nicky kör Puls så tycker jag att du ska köra Sticky Bomb med Flashbang modden. Och Life Support med Immunizer. Mm. Inte skotten alltså? Ja, den kör jag. Ja, och så sticker bara Flashbang. Mm. Ni behöver... Och själva anledningen till att ni inte... Behöver jag inte ha en sniper, säger du? Nej, det är nog... Ditt och Nickys huvuduppdrag är att vara assault, det vill säga använda SMG. Och Shade är en bra marksman, men... I det fall ingen springer ner och ni ska skjuta på avstånd, så kan man ju ha en sniper equipped. Det är ju bättre att ha en SMG sniper än SMG LMG, tycker jag.
Men prova. Alltså vi kommer ju dö första gången i alla fall. Så enkelt är det. Testa. Ja, sätt på. Ja, rullar vi. Men den här första, de här första vi håller, alltså vi dödar de gubbarna, vi springer inte förbi dem, eller ska vi rusha förbi dem? För att det är väl jättesvårt att rusha förbi dem. Det är väl bättre. Vi dödar dem. Och sen så är det anledningen till att jag, anledningen till att det räcker med att jag kör ammo cash, det är för att jag kommer ju vara vid er. Och så ni kommer ju kunna ladda om och sätta en kvar ändå. Men vänta lite nu, vi har ju sprungit förbi dem på challenge, inte förut. Eller hur? Så, jag vill hålla ner. Kom igen. Men är ni med på att när vi kommer fram till fönstret som sprängs, mm, så springer vi inte ner i hålet. Vi springer till höger. Till höger. Mm. Det är en massa småskåp där, har jag för mig. Något sånt, ja, visst. Är det tar vi första wavesen där, sen går vi ner till pitten. Döda väl, springer vi förbi. Döda. Det är lika bra att känna på dem. Ja, mm. Jag drog ju direkt. Så, nu är min coolan på. Nu kommer de. Hänger coolan. Jag vill resta på att coolan är borta. Ja. Jag gör så bara för att inte dö. Ja. Måste vi skjuta på samma fiende? A och O egentligen. Någon borde marka. Hur marka då? Jag vet inte. Vi får kolla i bank. Eldgranat i huvudet. Jag åker tyvärr. Tabba mig. Mm. Men vad är det? Min gubbe har fastnat. Den springer. Jag kan inte stanna. Alltså, ja, det är det dags att flytta på sig. Ja, jag ville att han skulle sätta sig, men det ville han inte. Ja, det sitter jag. Ja, absolut. Kan jag inte bli fan? Ja, men vad är det som är? Mitten. Sen tar vi han på vänster sidan. Ja, han längst till höger i mitten tar vi. Och så längst till vänster. Ja. Ja. Keep on tracking. All aboard. Jag ska kolla vilken knapp det är man kan sätta marka taget med. Men, jag har ändå letat efter det, men jag har inte... Mark target, Z. Okej, okay. Vem vill vara marker? Ja, men det får väl marksman göra, tycker jag. Mm. Var hittar du den? Mark target slash hold cut rope. Så jag väntar. Ja, då ska jag bara ändra den knappen också. För det kan vi inte ha på setup. Så. Ibland kan det gå snabbare och ta tjockisen och sådär. Då får du göra det istället. Ja, jag ska bara se. Det är ingen som ska ta mig någonstans, säger jag till er. Jo. Extremt hårt.
dålig stämning. Ja. Hallå, du tar mig. Förelämpar mig så här, säger att du ska döda mig eller ta mig någonstans. Kan man använda cut the rope här då? Ja, eller alltså. Nu hoppar ni igen. Nej, det var Linus. Kör vi. Då går vi inte ut alltså. Jo, vi går ut genom fönstret, men vi går till höger istället för nere i stropen. Åh fan. Jag gillar inte. Jag drar mig in. Ja, upp ut. Ta cover. Droppa i era stations. Nu kommer de från höger och vänster, så ni vet. Nu kommer en. Mm, då är han som är där. Bakom er, bakom er. Flashbanger om ni behöver. Nej, jag menar. Ja, jag måste undra bara. Tack. Hej till Luffe. Flashbanger. Jag gick ner. Tack. Du är stannad. Nej, du får nog läsa mig. Fuck. Det här jävla stället, jag fattar inte hur de tycker det här är bättre. Shit, vad man... Därför att de kommer från så många håll. Det gör de där nere med i sig, men ja. Ja. Nej, jag tycker att vi kör hålet. Han på är det. Oh shit. Jag tror... Nej, men, jag förväntar mig inte att vi ska göra ta det. Men de var mjukare än vad jag trodde att de skulle vara. Ja, det är de. Det känns inte som att jag ska se om jag kan få upp min HP lite till, för att jag kände att jag gick ner och jag går ner för lätt liksom. Vad har du HP? 60. Åh, no. Bra. Sen kan du ha så lite HP. Ja, exakt. Jag har 77. Det blir lite till i alla fall. Du kan ha så lite HP. Asså, Linus. Jag var snäll mot dig innan. Men jag fattar inte hur du kan spela så lite HP liksom. Funkar inte detta så får vi att en av er med stickbomb byter till shielden sen slänger ut den där nere i pitten. Nu får ni två stickor. Ballistic shield. Ja. Kom nu. Jag har inte min dick. Men så vem tar den? Ner i hålet. Jag har den inte heller. Spring. Ner i hålet, ja Nicky. Nicky drar dig själv. Fuck. Fuck. Har du inte din ulti, Nicky, eller? Nej. Nej. Jag är nere. Så. Han är där uppe. På flygen. Här nere, ja. Nej! Jag dör direkt. Nej, det var ju inte bättre. Men... jag vet inte. En gång till. Vilken väg springer alla? Ner? Jag springer vänster. Springer man runt pelaren till höger. Ja. Men de som kommer där och attackerar oss, som dödar oss. Det är ingen som lyckas flasha dem. Jo, jag flashade ju, men jag flashade ju min kant vid trappen. Min kant vid trappen. Om man... Det känns som höger, de kan väl inte. Det är så många, om vi springer där uppe. Man springer här, och sen springer man ner i hålet. Åh, jävlar. Åh, nej. Åh, jävlar dåntoppen. Nej, det går inte. Det här känns... Varför kom vi inte ner då? Det här känns som när vi började på hard. Det första gången vi gjorde hard, då var det så här svårt. Vi klarade det till slut. Ja. Du måste sitta på det. Ska jag dra upp mer liv på mig kanske? Ska vi försöka springa höger sidan? Ja, vi jag menar där uppe på höger sidan. Nu har jag 90 000 i liv. Nu är jag inte så mycket DPS, men... Det är inte för att jag inte dödar dem, för jag hinner inte döda dem. Som vi dör. Vi springer i höger nu då.
Höger upp. Ja, höger upp. Så, jag har min turn igång. Så. Åh. Är här. Är alla uppe? Jag är uppe. Kommer jag flasha ihop Linus? Ja, okej. Jag är lite orolig när du är lite uppe, Linus. Jag flashar. Upp. Kom han upp den högerkant? En till. Ta han snabbt där vid, sen är det högerkant. Nej. Ta han snabbt till vänster. Det är två uppen. Ja, jag vet. Flasha om ni kan. Jag håller på att dör. Nej. Jag blir för dåligt DPS nu då? Nej. Nej. Det är de som är för hårda. Vi ska ligga lådan och stå i våra fyra lådor. Jag har ingen låda. Har du ingen låda? Nej. Ja, vi ska alla ha låda. Alla ska ha låda. Nej, jag tror inte på lådan heller. Jag tror på den... jag tror på... Vad heter den? Gud. Defibrillator. Men jag har ju den perma. Så länge vi har låda som håller mig vid liv så kan jag ju köra. Mm, jag tror på defibrillator. Ja, nej men ta med en låda. Vi får se. Istället för er då. Och ammo då eller healen? Immunizer. Ja. Ni såg det där, vi både brann ju bara till flashade hela gänget för att vi inte körde immunizer. Det är bara jag som inte ska köra immunizer. Yes, då kör vi igen då. Har jag nej. Nej, vänta. Vänta, hon kör inte heller då. Man. Redo? Ja. Andreas? Ja. Mikael? Mhm. Då går det rulla. Oj. Jag lägger min stann åt vänster. De är stannade. Till höger. Stund till höger om man har den. Nej, jag är nere igen. Här är det. Är vi nöjda så eller? Ska vi köra den på normal en gång bara? Köra. Ja. Över det. Vad gör vi nu? Vad gör du, Andreas? Vi skulle köra om den ju på normal så.
Okej. Det där var helt slappt. Och att jag har sett personer med betydelse med GMB Klarna liksom på YouTube. Ja, sjukt. Precis. Det har jag också sett. Jag ska bara ändra mycket igen. Vad beror det på då? Jag tror att det kan bero på att du är med i laget, Linus. Jag är inte helt säker. Ashley. That missing JTF unit is still radio silent. I'm hoping it's just the LMB jamming their comms. Isaac should be able to decrypt the signal if you get close enough to the source. Just keep yourself in one piece, okay? We don't know what we're up against yet. Vi springer förbi det. Ja, det är det. Det gör ju det. Jag gillar han så. Åh, vad svårt. JTF radio channel is now restored. Så, jag kör sköld. Min sköld ger ju 95% damage resist. Den är så fullting. Nu springer vi ner i hålet. Mm. Ja, nu kör vi som vanligt. You're dead, man. You're dead. Det finns ju en liten chans att få sämre hand. Så jag ska hoppa på dig. En nere. Ja, ja. Nej, nej. Tack. Låt han komma ner i sin trapp. Ja, för då kan jag flasha den. Ja, uppe, uppe. Han är på väg ner. Nej, det är så, men det är ju det, det är precis den här första vågen som är skitjobbig. Ja. Den är ju jobbig här också liksom. Och så våg fucking 11 också då. Jaha, det står fortfarande en kille där. Och kastar granaten i den. Han är i hålet. Nej, han vägrar ju flytta på sig den killen. Så att, så. Det där med att marka taget funkar sig sådär, känner jag. Fick
kommer drönarna. Vänta, då är bomb in här. Ah, en drön. Immune. Okej, vad fan. Det är bra. Då får bara skjuta på ön i basen. Bara står immune över era huvud. Det är därför man kör immunize och skjuret här. Istället för ammo cash. Eller jag kör ju ammo cash, men det spelar ingen roll här. Det spelar stor roll i kärnan. En kille kommer ner där borta. Två killar kommer ner. Han är där uppe, Andreas, är det? Ja. Oj, han är här nere. Han kommer ner. Jag har lite... Drone också. Yow. Jag springer och plantar på häxan då. Ja. Okej, okay, jag springer. Ja, jag springer högerkant. Jag springer med Nicky. Jag trycker ulti nu. Ja. Cover to offline. Nej, Andreas. Jo, min är avstängd. Nu, ja. Så, nu kör vi. Just take him out! De ska skjuta på Will. Det tycker jag är jättetaskigt. Who the fuck is Will? Åh, sniper spawnar nu. Nej. Ja, där har vi en till. Försöka klappa och rösta mig istället. Vad i helvete. Hur fan tror du att det är? Dålig stämning. Oh. Nu kommer de här då. Shotgunnet på min sida. De är stumnade. Schysst när man ser att det står union eller aldrig är huvudet. Den är grym den båda. Mm.
alltså. Alla drömmar som åker till dig. Ja, för du var ute. Ja. De drog. Det var inget skjut. Shotgun var Andreas. Mm? Shotgun nu, eller? De brukar komma och hoppa. Drone också. Här borta är helt gäng. Var är överast i taket? Ja, han hoppar ner i mitten. Ställa dem. Borta. Det är någon av den killen var det. Ja! Men skit är den. Rajs. Ja. Ringer du eller Andreas eller? Jag har min ulti är redo igen, jag kan då springa den här sidan. Ja, jag springer också. Ja, tack. Ja. Jag springer. Det är inte så här. Jag är inte letting those bastards win this time. Ja, den är plantad. Springer i högerkanten. Det var inget problem. Pero no es que... Jag fattar inte vad det är, men... Jag vet vad det är. Kom hem. Men...
Jag sitter ju i samma lägenhet, en meter från henne på samma sikt. Jag bor ni ihop. Mm. Konstigt va? Du bor med tjej. Nej, men vadå du? Hon kan ju sparka på sin... på sitt. Ja, ni sitter i... Yes. Ni kör ju ändå på olika adresser. Alltså ni bor på samma adress, men ni alltså... Vi har olika IP-adress, menar du? Ja, det kan ju till och med vara på olika band. Vi har ett lokalt nät, verkar det vara. Vi har ju samma nät. Det är ett helt gäng här borta. Ja, jag healar som fan. Ja, det är han här. Han bara står där och går där helt ensam. Hallå Nicky Picky. Jag tar. Han får bonus när jag restar. The shades. Där borta. Åh, vad arg jag var. Jävla arg. Vi gick ner. Jag tål så mycket, jag kan resa medan man skjuter på mig. Jag fick ett skott i knäskålen, det kändes. Jag tror för mycket om mig själv. Det är mycket tål. Ja, det är livsfarligt i den här gruppen. Det är inte okej. Kommer bakom. Tjockis ner i hållet. Det går himla nice om det. Jag är redo.
Akta shades. Akta shades. Tre granater. Det är Ove här. Nej, vad fan. Någon som skjuter jättehårt. Åh. Är det liksom? Jaha, det är han där. Men bakom, det är 18 pers på. Ja, jag håller ju på att plocka ut dem. Och det är uppe på rämnet där uppe. Åh. Alltså, vad fan, vem är det? Det är de där. Någon som har pulsar redan. Jag fick en däckgranal där borta. Soppa där borta. De är där bakom. Är det rönt riktigt här? Classic round 11. Mm. 1,8. Nu måste det restas. Ja, nu måste det restas. Fint, fint. Fy! Jag måste nog ta ner den här dronen. Kände det. So many pets. Ligger bomben. Har du bomben? Ja, då kan du ner då. Vadå? Jag har ult redo. Jag springer med shades. Det blir spännande här uppe. Jag flashar de två tjockisarna. Åh, hoppa in. Hoppa gärna runt om du vill. Den är poppad redan. Jaha, okej. Nu är det fin ut. Min håller aslänge. Nu är den ut. Bomben är plantad. Jajamän. Snyggt! Snurre! Jävla kloderande här. Den här rustningen jag har som har all healing skills, grants overheal, är så jävla bra. Det gör att min defibrillator också är en overdose. Den är grym. Det skapar man inte på i de här gröna sätten. De blir rövstunnade av flashen. Ja. Jag vet inte riktigt hur rövstunnad är, men det kan ju bli helt annat. Ja, det är så stunnade att komma med. Nej, precis när jag skulle skjuta i huvudet på dem så ställde sig dem. Ja.
någon fick ett sniperskott i arslet. Det är det. Rövstundad. Alltså healen är så jävla kul att skjuta för de dör så fort när de är ner och om de är med om man inte har det. Jobbar inte. Jag är ju med dig. Jag har en sån här liten kulskjuter också. Som är jättearg. Det är uppe. Det är han istället. Så nu bara den kommer inte att göra sig. Nej, nu gör den lite kul. Immun. Kommer väl chatten så också va? Ja, jag tror det lite här till. Här är en docka med. Står en liten kulspruta där. Så, den är nere. Ja, en kille nere. Jag blir illskjuten av någonting. Oh, jävlar vad jag fick. Så har vi någon här bak eller? Nej. Nej, jag tror att det är. Det är bara för mig. Vem tror du att det är? Superman. Superman.
kan ge ett litet sånt ton i alla fall där då. Nej. Det passar absolut ett sånt. Alltså hur... Vad är det med? Flygbomben är nära. Riktigt bra ögare. Mm. Jag springer med en nick i alla fall. Ja. Då har med multen igen. Hoppa den nu. Jag tycker knappen är lugnt. Okej. Oh shit. Shit. Yes. Hoppa ultis för 6 sekunder. Ja, jag tittar väl in. Fire, shut up and fire! Fire, shut up and fire! Fyra då, bo. Här då? Ja, det gick inte jättebra. Spring dig. Jag är väldigt bra här. Kom igen nu, vi har Sentry's handska. Sentry's cool. Sentry's harness. Advanced electronics mod, 1268 skill per ödroppar. Jag tänkte nyckeln här om du tittar på den. Nej, jag vet inte vad jag fick. Bow wow, jag tycker. Bow wow out. Jag fick Tacticians Authority, Big Pig. Big Pig. Crap Roll. Vi kan få tillbaka den modden. Tack en gång. Behåll den du. Jag ska gå lägga mig. Behåll den. Ska du gå lägga dig? Nej, men jag vill gå och lägga mig med Katrin, jag tycker att det är trevligt. Det är helt okej. Men vi hörs imorgon vid 8-tiden då. Nej. Det lät inte så nu, eller? Nej. Jo. Finns det något hum om vilka tider som gäller nu måndag till onsdag för Rig Crew? Tror jag missat det schemat. Alexander skriver, vi hör av oss, pratar med Andreas och skriver vi när vi är på G. Eller vet lite mer exakta tider när vi är där. Johannes Granlund, skulle vi kunna plocka upp mig på vägen? Nu skriver vi där. Dish. Så, men fan. Kul att spela med er. Incursion challenging är svårt, men... Challenging är svårt. Kling. Ja, cool. Nej. Ja, jag fattar inte. Det var hårt. Ja, det hade ingen chans på att känna sig. Nej.
Jag tänkte jag ska köra någon Lexington. För Phoenix credits. Mm. Vad ska du göra, Nicky? Ska vi titta på din dator och vad det är för fel på den? Kanske? Det är väl lika bra. Annars om den ska hålla på så där så blir man ju tokig. Men ja, vi hörs väl igen antar jag. Får ha det så. Samma. Hej.